Jag heter Peter Persson och jobbar på Powertools. Powertools är ett svenskt företag som tillverkar och säljer produkter för sönderdelning av sten, berg och betong. Här kommer vi visa hur patronerna och tändarna till systemet Simplex fungerar. Patronen till systemet Simplex heter Pyrexia. Pyrexia består av en drivlagning som är bestående av nitrocellulosakrut. Även tändaren drivs av nitrocellulosakrut. Både patronen och tändaren är certifierade enligt det pyrotekniska direktivet som en P2-produkt. Klassificeringen för produkten är 1.4S och dess UN-nummer är 0432. I ett läge där patronen inte är instängd kan gasen evakueras och explosionen uteblir, vilket vi här kommer visa. Detsamma gäller tändaren, som inte heller är explosiv om den inte är under mottryck. För att visa patronens säkerhet så utlöser vi en patron i en förpackning full med patroner. Inga andra patroner blir påverkade och effekten är begränsad till sin förpackning. Om patronen skulle börja brinna uppstår ingen explosion, utan de brinner upp med ett hastigt förlopp, en och en. Här visar vi en brandfilm från företaget SafePack med en nettovikt på 5 kilo krut. Både tändaren och patronen måste vara instängda i ett väl packat borrhål för att kunna fungera och explodera. Ofta så används fuktig sand för att stänga inne gasen. Normalt sett så täcks alltid objektet vid spräckning. Men för effektens skull visar vi här hur en patron exploderar i ett borrat hål i stenen utan täckning. Det finns olika typer av explosivämnen. Det finns deflagrerande produkter och det finns detonerande produkter. Krut är ett så kallat deflagrerande ämne som har en brinnhastighet på cirka 350 meter per sekund. Till skillnad från krut som inte är ett detonerande explosivämne så har vi till exempel dynamit. Det har en brinnhastighet på cirka 4000 meter per sekund och detonerar utan att vara i instängt läge.